För 5 år sedan så fick jag 3 stycken ekollon från Gröna Hanna som du kan följa här. De här ekollon hade precis börjat gro och jag satte dem i varsin kruka för att se dem växa upp. I slutet på maj så planterade jag ut dem och då hade de hunnit bli ett par decimeter höga. Sedan har jag försökt följa dem varje år, en live-rapportering om hur eka växer till. Och det ska bli spännande att se hur de är. Förhoppningsvis kommer det här att bli de mest väldokumenterade ekarna du hört talas om. Jag har alltså följt dem år från år och de växer ungefär 2 decimeter per år. Det är alltså ingen kraftig tillväxt. Kanske hade det gått lite fortare om inte de här illvilliga, ondsinta hjortarna hade varit på även dem. Men så är det. Det blir inte som man har tänkt sig. Inte ens här. Men tanken är ju att det här ska bli stora, mäktiga ekar. Jag kanske inte kan följa dem tills de är fullvuxna. En sån här ek kan bli 40 meter hög och med en omkrets på 8 meter. Och det kräver ju också lite planering när man planterar en ek eller en sån här stora träd. Man måste tänka långsiktigt. Hur stor kommer den att vara om 10 år, om 50 år, om 100 år? I mitt perspektiv så tänker jag att 100 år, det är inte mitt problem. Men ändå satt de så att de... Jag kan trivas med dem där de står. Man får som sagt vara lite försiktig när man försöker bestämma sig var man ska plantera ett sånt här träd som ska bli riktigt stort. Jag tror att ekar är svåra att omplantera. De har ju djupa pålrötter och redan när mina var någon månad gamla så hade de kanske 3 decimeter långa pålrötter. De är alltså väldigt torktåliga på så sätt, men de står där de står. Så bestäm dig var du ska ha den innan du sätter den. Det här är inte vanliga svenska ekar utan amerikansk rödek. De heter Quercus rubra på latin. Och namnet har de fått av att de har rödfärgade blad på höstarna. Jag gillar ju när det blir lite färgglatt i trädgården på hösten. När det är grått och trist i övrigt. En annan sak man kan känna igen dem på. Det är att de vanliga ekar har ju rundare kanter på flikarna på bladen. Medan de här är lite taggiga istället, kantiga kanter. Det sägs också att de här ska växa lite snabbare än vanliga svenska ekar. Men det vet jag ingenting om. De här verkar ta tid på sig i alla fall. 3 stycken och jag har så följt dem från litet ekollon. Och de är nu ungefär 1 meter höga, den största i alla fall. Och tanken är att jag ska följa de här. En gång om året, så länge jag har tid, eller har möjlighet får man väl säga. Jag kommer som sagt inte att vara med när de blir 40 meter höga. Jag är optimist i vanliga fall, men där drar jag gränsen. Så, vill du följa de här ekarna och livet här på gården, så prenumerera på den här kanalen. Och gillar du de här ekarna, så ge dem en tumme upp. Ha det så jättebra, så ses vi snart igen.